Filip Olsson. Yes. Premiär mot Södertälje hemma. Torsk. Berätta en liten kort kommentar om matchen. Ja, vad ska jag säga. Södertälje går ut väldigt hårt i första. Där jag tycker att det borde vara tvärtom. Det är vår hemmabana. Men så är det. Sen tar vi över lite i slutet på första. Och sen står väl och väger lite. Men jag tycker att helheten är en rättvis seger för Södertälje. Varför blir det så här i början? Hemma när jag vet inte. Det är svårt att ta på. Det kan vara hemma när eller det kan vara att... Jag vet inte. Jättesvårt att säga. Din egen insats då? Det är inte mer än godkänt. Jag gör mitt jobb liksom. Men får hänga en kasse, men det spelar inte så stor roll idag. Du är ju nästan en av de få som har varit med både upp och nedgångar, ettan och Svensson. Hur har du varit med hela vägen här liksom? Ja, nej, men det är min moderförening och som sagt jag har varit med hela vägen, både i med- och motgång om man säger så. Jag vet inte vad jag ska säga, men lika tråkigt som det var åka ner såklart, lika kul var det att gå upp, men det har man ju lagt bakom sig. Det är ju här och nu och denna säsongen som gäller, så är det. Dina styrkor då? Special teams, är det något som du verkar utnyttjas mycket? Ja, nej, men jag gillar väl att stå framför kassen och sådär. Få chansen i powerplay där också, så att det är ju bara att se till att ta den och likadant i boxplay. Jag gillar att göra ett uppoffrande jobb för Tarif, så att det är väl så. Det är udda målet här idag, men hur viktiga är de här första matcherna i en sån här serie? Det är ju jättesvårt att säga. Jag hade hellre vunnit än att förlorat, men man får inte gräva ner sig för mycket heller. Det är match om två dagar igen, så att det är bara att ta nya tag och ladda om. Mm. Nej, men jag önskar dig stort lycka till och ladda om ordentligt. Tack.